För 40 år sedan fick vi träffa Stig-Helmer Olsson i Sällskapsresan för första gången. Då skulle han på charter till Gran Canaria och den fiktiva orten Nueva Estocolmo. Resten är historia. Och ikväll här i TV4 så får vi följa med på ett speciellt möte där Lasse Åberg stämt träff med Stig-Helmer för att svara på Stig-Helmers frågor. Vem är jag och varför valde du mig? Kolla här. Hej. Hej. Du ville träffa mig. Jo, jag har några frågor. Shoot. Förlåt? Fråga på. Ja. Varför valde du just mig av alla människor? För att du är en ren person. En ren? Ja, i betydelsen oerfaren. Du hade inte varit på charterresa, hade ingen erfarenhet av båtliv och spelar inte golf. Du var ett bra verktyg för att skildra de här massföreteelserna. Så jag är bara ett verktyg alltså? Ja, ta det inte så personligt. Filmhistorien är full av sådana som du. Antihjältar och underdogs. Från Chaplin till Mr. Bean. Men jag är väl inte speciellt rolig? Ja, men det är inte du som ska vara rolig. Det är situationerna du hamnar i som ska vara komiska eller absurda. Ja, och nu har vi med oss Lasse Åberg direkt ifrån bostaden. Ja, hur var det att träffa Stig-Helmer så här? Det var naturligtvis en kluven upplevelse. På något sätt så känner jag att han finns på något konstigt sätt. Även för mig, fast jag hittar på honom. Så att det var märkligt. Vilken är den stora skillnaden mellan Lasse Åberg och Stig-Helmer? För jag kan tänka mig att en del personer blandar ihop er ibland. Ja, det finns ju många likheter. Men han har en egenskap som jag tycker är vacker. Han är förnöjsam. Och jag är lite mer stressad och lite mer ambitiös och sådär. Jag tror att det är Sveriges vackraste ord, förnöjsam. Du måste nästan då förklara lite grann. Hur gick det till för 40 år sedan när du skapade Stig-Helmer? Det var ett möte med en kille som heter Bo Jonsson. Och han och jag började diskutera tänkbara filmkomediämnen. Och då kom vi på det här med charterresorna. Så vi listade faktiskt första sällskapsresan, andra sällskapsresan. Och båtfilmen sa att det är tänkbara ämnen. Och sen började vi streta med det där då. Vad tror du som har gjort att Stig-Helmer har blivit en sån här oerhört populär karaktär? För det är ju faktiskt så, jag menar, det är 40 år sedan första filmen och generation efter generation växer ju upp fortfarande med Sällskapsresan. Ja, jag tror att filmerna är ju någon slags pseudodokumentärer kan man säga. Vi vill ju sätta upp en spegel och visa hur gör vi svenskar när vi åker till Las Palmas. Hur gör vi svenskar när vi åker skidor och hur bär vi oss åt på sjön. Så att vi försökte faktiskt beta igenom det här, någon slags folklivsforskning. Och så tänkte vi, vem ska spela rollen då? Då sa jag, jag kan lika gärna göra det själv för jag ser lite goofy ut. Som att slippa än mindre att instruera så att säga. Så att, ja. Jag undrar om du någonsin tröttnar på Stig-Helmer, för jag vet ju, jag har ju sett bilder på när du möter människor att du får göra om det här tricket när Stig-Helmer ska få juice från fläkten, när de ska säga i flygplanet på väg till Gran Canaria. Ja, det har ju blivit någon slags Mona Lisa i den filmen. Alltså något som folk kommer ihåg som en grej. Och det var, från början var det bara en vandringshistoria som passerade rätt obemärkt när vi filmade in den. Men vi hade ju ingen aning om att den skulle nypa som den gjorde. Ja, en märklig bransch. Du har ju fått många minnen förstås under de här decennierna som har varit och din vapendragare i Sällskapsresan, eller Stig-Helmers vapendragare ska man väl säga, har ju gått ur tiden. Jag tänker på Jon Skolmen. Hur känns det här också att det är många av de här som du har arbetat med som nu är borta?
Ja, det är en otäck ålder man är i nu. Alltså det är, folk tuppar ju till höger och vänster. Det är märkligt. Nu får vi ju träffa Stig-Helmer och det är ett efterlängtat möte. Vi får ju träffa se dig och Stig-Helmer ikväll. Har du någon tanke på att göra mer av den här karaktären? Nej, det är så att både Bosse Jonsson som var den drivande i de här projekten och Jon är ju borta, så att då det finns ingen anledning att ta upp gubben. Det får räcka med 6 filmer. Och det är ju 6 filmer som under de här 40 åren har roat svenska folket om och om igen. Tack så jättemycket, Lasse Åberg, för att du ville vara med, men också för att du har skapat den här karaktären som verkligen har en plats, vågar jag säga, i allas våra hjärtan. My pleasure. Tack så mycket. Och ikväll då så kan man se den här 40 år med Stig-Helmer, En störd nörds börd. Sänds alltså ikväll på TV4 klockan 20.